Nu befinner vi oss på KTH, precis utanför Alvén-laboratoriet. Och här bedrivs det mycket spännande forskning, men även en hel del lek. Och jag har övertalat dem här nere att vi ska genomföra ett litet experiment. Och vi ska tillverka vad som kallas för Lichtenberg-figuren. Spännande! Nu har vi kommit ner till källaren på Alvela, men vi måste gå ner en nivå till för att komma till de riktiga godsakerna. Den här källaren är lite som en labyrint som är fylld av spännande saker och skrymslen och rår. Här till vänster har vi en laserskärare och här har vi en ganska så stor vakuumkammare med stora spolar som sitter omkring. Här är trappan som tar oss ner till acceleratorhallen, eller den så kallade lekstugan. Det är ju en elektronaccelerator som kallas för mikrotron, eftersom den går på mikrovågseffekt. Den här går på 3 GHz inmatad effekt. Och principen är så att mikrovågseffekt kommer in genom en vågledare, in i en resonator. Där du har på en stående våg då, bygger upp ett starkt elektriskt fält så att man har ett par 100 kilovolt ligger över gapet här. Så varje elektron som passerar här ser då en acceleration på 500 kilovolt. I sidan av kaviteten sitter en elektronkanon som skjuter in elektroner med ungefär 60 kilovolts accelerationsspänning. Sen är det ett magnetfält som går in i tavlans riktning här. De böjer av dem på cirkelbanor och varje gång de passerar gapet så vinner de energi då. Och sen blir det resonans så att de elektroner som vinner precis 500 kilovolt eller 511 kilovolt kommer tillbaka i samma fas varje gång. Så de ser lika, samma accelerationsspänning gång på gång på gång. Så det byggs på hela tiden. Och i och med att de är relativistiska så blir elektronerna tyngre. Så att de går med konstant hastighet, ljushastigheten, men bandiametern ökar. Och den ökar då med en våglängd per gång. Sen när man når sista banan så finns det ett järnrör där inne som skärmar av magnetfältet så att man kan ta ut strålen raka vägen. Och i tvärsnitt ser det ut så här. Och i verkliga livet ser det ut så där. Det där gröna man ser är järnet på magneten och man kan skymta linningarna ovanför och under där. Sen kommer strålen ut raka vägen här. Passerar lite optiska element, lite linser. Avböjningsmagneter beroende på om man kan ta ut strålen på massa olika ställen beroende på vad man vill göra med den. Får vi ut strålen, i det här fallet kör vi då bara rakt igenom hela extraktionskanalen. Så får man ut strålen här. Den här klumpen här, det är ett fönster som, det är ju vakuum in i maskinen. Ett tunt metallfönster, metallfolie man går igenom för att få ut strålen i atmosfär. I det här experimentet så är det en plastbit som ska bestrålas med hjälp av mikrotronen, partikelacceleratorn. Plasten som är en isolator kommer att absorbera elektronerna och en hög potential kommer att byggas upp. När den uppbyggda potentialen har blivit tillräckligt hög, i storleksordningens antal megavolt, så börjar ledande kanaler att bildas inuti plasten.
Plastens dielektriska egenskaper börjar helt enkelt att brytas ner. Till slut så startar en kedjereaktion där elektronerna rusar ut genom kanalerna, ner mot jordpunkten. Då detta sker frigörs energi som bränner in ett mönster i plasten. Och det här mönstret är vad som kallas för en Lichtenberg-figur. Oh.